Det kommer att vara skit, det kommer att vara tufft, det kommer att vara jobbigt. Det är liksom krig. Det kommer att vara skit, det kommer att vara tufft, folk kommer dö. Du kanske kommer dö. Ryssarnas taktik har alltid varit att smälla sönder allting i små bitar. Man har gått fram väldigt snabbt med, eller försökt gå fram med pansar. Men det har inte gått så bra ju. Logistiken har brustit så man har inte fått fram en bränsle till exempel. Det såg vi i krigets första dagar. Man har försökt köra en taktik som inte funkar i modern strid. Och det är att man ska göra fram med pansar. Och jag tror väl att de försökte göra det med luftherravälde. Men eftersom de inte fick luftherravälde så stod ju pansaret själv. Det gick ju käpprätt i skogen. Då försökte man mala ner allting också. Med då raketsystem och artilleri. Men det går ju liksom inte. Ska du spränga allting, vad ska du då ta för något? Och till slut så tar ju raketen, ammunition slut. Får du då inte in nya saker, då är man tvungen att överge det. Och även med mat och logistiska saker, mat och ammunition, har varit väldigt dåligt. Man såg ju då i början att de hade gamla ransoner, soldaterna. Och även har sett fordon som har punktering på däcken på grund av dåligt underhåll. De volontärer jag mötte på Javorys bas, ungefär hälften av dem hade ju ingen militär erfarenhet. Då känner jag att då har man inget att göra. Har man ingen då advokat, utbildning eller någon sorts koll på läget ska man inte åka dit. Det kommer bli en belastning för gruppen. Det är inte bara dig själv, du kommer få döda, du kommer få andra döda också. Sen finns det ett fåtal individer som inte har en militär utbildning men kan ha en utbildning på andra sätt, i jobb inom säkerhet på andra sätt, till exempel poliser och så vidare. Och så finns det även då folk som passar väldigt bra. Vi har ju mätt en individ till exempel, en skottsman som inte hade någon militär utbildning och hade visat sig vara väldigt duktig. Han visade sig till exempel bättre än många andra som hade då militär utbildning. Han slogs och kämpade och jag tror han är kvar än idag. Du bör som person klara av att agera i väldigt, väldigt tuffa situationer. Man bör ha en väldigt, väldigt uthållig både fysisk och psykisk förmåga. Det gäller liksom att du kan inte förvänta dig att sova på Hilton och liksom äta en buffé varje dag. Det kommer att vara skit, det kommer att vara tufft, det kommer att vara jobbigt. Men det gäller att bita ihop och man får liksom förlita sig på sin omgivning och sina kamrater och ta det som kommer. Det är liksom krig. Det kommer att vara skit, det kommer att vara tufft, folk kommer dö. Du kanske kommer dö. Och det får man acceptera. Ryssarnas starka sidor är väl antalet ryssar och även deras artilleri. Det är ju väldigt stor mängd. Man märkte att de visste hur de skulle skjuta. Sen att de inte prickade alltid är en annan femma, men de kunde skjuta. De gjorde mer fel än vad de gjorde rätt, vill jag ju säga, ryssarna. Och det märks väldigt tydligt idag att en så kallad stormakt inte kan ta över ett land som haft en armé sedan 2014. Ukrainas armé innan 2014 var inte moderniserad. De gick fortfarande under med gamla Kalashnikovs. De hade inte kroppsskydd som vi har i andra länder. De hade inte den utbildningen för modern krigsföring. Ryssarnas svagaste sidor måste vara att föra strid. Logistiken brister. Gjorde i början väldigt mycket. Bara det sätt som att sätta upp en förläggning. Rent katastrofalt. Man sätter inte upp en förläggning med fordon precis bredvid varandra, tält precis bredvid varandra och ammunition precis bredvid varandra. Klumpade ihop sig, sprider inte ut saker. Deras moral är också väldigt svag. Och det förstår jag också, för de har ingen anledning att vara i Ukraina. Чё, глухой, что ли? Я? Да. А что ты еще? Да. Я заметила. Ты знаешь, сколько с 300 человек осталось живых? 72. С 300. Остальные либо 300, либо 200. Мы пехота, мы самая жопа. Самое главное, что ты не напередке, не там, где сейчас это. Нет, нас же отпустили, вот кто увольняется, уже пришли, заменили нас. Да, молодым вообще ни одежды, ни спальников, ничего, блядь. Ты представляешь, вот это, которые приехали? Оружие хоть дали? Ну, автомат дали, вот у меня 76-го года, у них 78-го года, вот такие автоматы. Одни кривые стреляют, вот, у меня более-менее попал, некоторых вообще, блядь, куда-то. Серьезное оружие не дают, а передок кидает. Танк так можно, блядь, гранатой и, блядь, автоматом танк можно, блядь, ебашить. Да никак, братан. Взвод противотанков, да, нету туров? Вообще нету, только танки стоят чуть подальше, танки стоят и все. Den delen som man
inte får utbildningen, det är ju själva brutaliteten av kriget, så det verkligen är i ett krig. Även fast vi tränar för ett krig och övar varje dag så vet du inte hur din kamrat eller du kommer att agera. Förrän det väl smäller, förrän man ser folk som dör runt omkring en. Тихо, тихо, тихо. Что не надо? Надо, конечно. Det är något som man aldrig kan egentligen förbereda sig för. Nu har vi många som är veteraner i försvaret. Och de har ju en försmak av vad som kan vänta sig. Det är ju även en del som har varit nere i Ukraina. Det är att man tar del av den kompetensen som då kommer hem. För min del kommer det vara mycket lättare att strida då mot ryssen igen. Eller kanske upp någon annan. Och det är svårt att förbereda sig. Väl förberedande. Och det märktes ju bland oss där nere också. Att man packar till exempel allting likadant i sin väska alltid. Ifall en kamrat behöver leta efter en saker. Eller man behöver leta efter någon annan saker. Och det är även den delen med att man har ljuddisciplin. Också väldigt viktigt. Det märker man även på nätterna. Det är ju så att man har ju drönarteknik med värmekameror och så vidare. Väldigt kompetenta ledare och utbildare. Speciellt de veteraner som utbildar sen innan. De la tyngd på det ställe. Man märker att de menar allvar. De är väldigt duktiga på det de gör. De svenska vapnen var väldigt effektiva. Du kan ju utan problem slå ut ett stridsfordon med ett pansarskott med en bra träff. Sen beror på givetvis vilket pansarfordon du försöker slå ut. Men där är till exempel ett videoklipp där det ukrainska Territorial Defense då, hemvärnet, slår ut en T90 stridsvagn med ett GRG. Sen har vi det berömda NLA, Robot 57. Den är väldigt effektiv. Det ryska motmedlet funkar inte som det ska. Det är då störningssystem sitter fram stridsvagnen. Alltså stridsvagnens roll är att understödja då fotsoldaterna vid framryckningar. Problemet är att stridsvagnen behöver också understöd. Då får man tänka på att det är krig mot en modern armé med samma tillgångar som man själv har. Och då kan man inte bara skicka fram en stridsvagn utan att ha helikoptrar eller då stöd i luften. Problemet med stridsvagn i en urban miljö är att du vet inte vilket fönster det sitter någon med då ett antitank. Eller runt vilket hörn det står någon med en NLA eller liknande. I urban miljö är det väldigt, väldigt svårt. Och det var där de började i krigets första dagar. Stridsvagnen är väldigt sårbar, du ser det inte lika bra. Du behöver väldigt mycket bränsle att ta dig fram. Förr var den ju mer skottsäker om man säger så, när vi inte hade moderna vapen mot den. Idag skulle jag säga att stridsvagnars roll inte är lika betydande eftersom man har drönare och vapen ska skjuta väldigt långt håll. Det är mycket lättare för en soldat att gömma sig än en väldigt högljudd stridsvagn tar sig fram. Ja, men du sitter då i ett hus eller runt ett hörn, sticker ut, riktar in dig och väntar 3 sekunder och sen trycker du av. Med Robot 57 då är det inte så mycket stridsvagn kvar. Medan stridsvagn kommer du höra från långt avstånd, men mig kommer du inte höra eller se. Drönarnas inverkan är väldigt stor. Allt ifrån en liten man kan ha med sig i väskan, som man kan ha uppe, då en drönaroperatör som ger direkt information till soldaterna i plutonen eller gruppen. Det gör ju så att man vet ju vad man går in på oftast. Ifall det ska stå ett pansarfordon eller om det ska vara en grupp soldater som gömmer sig i ett bakhåll. Det har underlättat väldigt mycket att få den informationen. Sen har man även stödet som då kan slå till mot depåer, mot förläggningar, mot positioner med artilleri. Det har ju visat sig att det är ju väldigt, väldigt effektivt. Speciellt de turkiska drönarna då, Bayraktar, har gjort stor skada på ryssarna. Alltså du kan ju gömma dig från drönarna. För det första ska drönaren upptäcka dig. Att det är värnet, den ska hitta var värnet är någonstans. Drönaren ska ta sig dit utan att bli nedskjuten också. Så där är ju många variabler. Saken med värn är att om du ska slå ner en artillerigranat eller något sånt nära dig så kommer du ju undan splittret. Sen är det så att man gräver ju inte bara värn i en rak linje utan du gräver ju så att det liksom är ett rum, hur man ska säga. Så du är ju täckt ju. Det som är bäst är att undkomma att bli upptäckt. För då blir du inte skjuten till att börja med. Så värn funkar bra mot artilleri. Det har man ju sett sedan första och andra världskriget. Det är inget nytt.
Ryssland förväntar sig totalt luftherravälde väldigt, väldigt snabbt. Men det lyckades de inte med. Det är så att Ukraina flyger än idag. De gav ju upp försöken att ta över Kiev väldigt, väldigt snabbt. Då utländska luftvärnssystemen kom in så blev det ganska omöjligt. Det är väldigt svårt att ta upp en huvudstad när det är stingers runt hela huvudstaden. Du kan ju använda motmedel då, ryssarna då, när de flyger. Du kan lura bort en stinger, men vad ska det göra när det är 2 stycken till som kommer mot flygplanet? Man har skjutit ner x antal flygplan. Och sen är det så att Ukraina har även gamla ryska system. Och även moderna västerländska system. Så att flyget från ryssarnas sida har lidit väldigt, väldigt stora förluster. Sen får man tänka på att de har väldigt mycket flygplan. Men vad är alla de flygplan? Där har ju florerat rykten om att det är bara högerextrema då, nazister eller då vänsterextrema som åker ner till Ukraina. Det är inte så verkligheten ser ut. Till att börja med så är inte Ukraina nazister. Det borde väldigt konstigt när man har en judisk president. Man kan lägga ihop ett och ett. Och även fast det finns bildbevis, till exempel då Azov-bataljonen, att vissa individer då som har stått med kanske nazistiska flaggor och liknande, så kan du inte utmåla en hel bataljon, en hel armé eller ett helt land på grund av det. Det är ju väldigt, väldigt korkat. Så det är ju alla nazister i hela världen till exempel. Det är ju Ryssland som anföll Ukraina. Det var precis så som nazisterna gjorde när de började erövra världen. Det är ju inte ukrainarna som tar befolkningen och ger dem andra identiteter och sätter folk i läge till exempel. Så det var ryssarnas då verk. Jag kan ha stött på individer som har lite väl konstiga åsikter. Men det kvittar var man än vänder sig. Du kommer alltid hitta en individ utav så pass många som har lite konstiga åsikter. Och det är ingenting som jag står för. Men om nu Ukraina var ett nazistiskt land, hur kunde jag strida för dem? Jag har inte en arisk härkomst. Det är väldigt tydligt. Det är ju bara inte påhitt. Det var ju folk ända från väst till öst, ända från USA till då Japan. Det var ju väldigt stor skillnad på mentalitet och utbildning på soldater. De jag träffade flest av, det var ju engelsmän. Jag ser att de är väldigt duktiga. Även sidan om och på då stridsfältet. Väldigt roliga individer. De visste precis vad de höll på med. De kände att Ukrainas sak verkligen deras. Och det höjer hela gruppen liksom. Och även georgierna. De kände väl att det var de som attackerade igen. Det var väldigt många georgier där nere. Otroligt duktiga krigare. Väldigt duktiga på fältet och även laga mat och trevliga människor. Sen har vi då amerikanerna. De är lika kompetenta som de var i Irak och Afghanistan. Väldigt mycket veteraner som var där. Väldigt blandad kår. Från Marines, från Army, från Airborne. Alla möjliga ställen. Också då väldigt, väldigt trevliga och duktiga. Sen har vi då våra grannar i öst. Från baltländerna. De hade liknande utbildning som oss. Det märktes på mig och en litauisk kamrat. Att vi hade liknande utbildning på liknande vapensystem och stred på liknande sätt. Och det gjorde alltid mycket, mycket lättare. Och de var ju där av rent hjärta. De känner ju igen vad Ryssland gjorde mot de tidigare historien. Det är som man snackar oftast om, väldigt, väldigt mycket om Tysklands läger, koncentrationsläger och deras då krigsbrott och även brott mot mänskligheten. Det var ju så att ryssarna låg inte speciellt långt bakom. Och det är de från östländerna känner att de inte har detta igen. Så de slogs i helhjärtat. Både med polacker, litauer och estlänningar. De ukrainska soldaterna jag stötte på var kompetenta, duktiga, väldigt snälla. Moralen var väldigt, väldigt, väldigt hög. Och samma bland officerarna. Väldigt jordnära människor, väldigt trevliga. Försökte alltid ordna fram saker åt en om man frågade om det. Och även den civila befolkningen, hela Ukraina som land. Väldigt trevliga människor. De tog emot dem med öppna armar. Det är så att vi kommer dit och slåss för dem, att det är därför de gör det. Men det var även när man var civilt klädd, alltså när man inte hade militärkläder på sig. Det hände ju efter vi flydde till Kiev, för vi väntade ju då på att åka bort och utbilda andra. Det var inte allt som gick runder i uniform och man träffade ju då civila ukrainare. Så allt är trevliga. Det var aldrig kalla handen liksom. Vår militär har ju väldigt god kapacitet. Regeringen har valt att satsa mer pengar på det. Och som vårt läge rent militär känner jag väldigt, väldigt bra. Det är så att Ryssland har ett problem med ett land som ligger land till land, landvägen. Att de skulle kunna ta oss här i Sverige via sjövägen, det kommer inte ske. Vi har en väldigt kompetent militär i Sverige. Hjärtat på det ställe, vet vad de gör. Och som gör detta dagligen då, övar på krig då helt enkelt.
Och de gör det för en sportstudie om man ska säga det så. Man snackar oftast om att höja polisens löner. Kollar man på soldaternas löner så är den ju betydligt lägre. Och här är det folk som då förväntar sig dö. Jag känner att Sverige borde skicka helt enkelt Archer-system. Det hade inte varit fel att få det även mer testat i strid. Det har visat sig att man kan utbilda ukrainare i HIMARS-systemet. Det borde gå att utbilda dem i Archer-systemet också då. Nu vet att Sverige utför utbildning av ukrainare i England, så det hade inte varit omöjligt. Så det är bara vad man är helt enkelt beredda och kan stötta med. Sverige har gjort ett betydelsefullt arbete redan. Det märktes ju verkligen på marken. Allt från ransoner till vapen, till pansarskott, till kroppsskydd. Och det gör skillnad på marken, även när du känns som soldat. Det är ju så att går man fram då med Robot 57 eller pansarskott, man vet om att det kommer funka. Man vet om vad man får för effekt. Det gör skillnad på en soldat, alltså man får mer självförtroende liksom. Det tar bort en del av rädslan, det gör det. Att veta att man kan stå ut en stridsvagn. Sen är det även roligt att sett de systemen, använt de systemen, för då vet jag om att det kommer funka här också. Det är otroligt viktigt att stödja Ukraina med vapen och humanitär hjälp. Det märktes verkligen för oss på marken. Allt ifrån då mat, ransoner, till tourniqueter, till vapen. Utan västerländsk stöd så tror jag inte det hade gått så bra för Ukraina idag. Ukraina är ett land som vill vara som vi är i västvärlden. De vill leva fritt, de vill ha det demokratiskt. De vill kunna gå i skolan, de vill kunna gå till jobben. De vill kunna se vad de vill på sociala medier. Och det är väldigt viktigt att vi stöttar det. Skulle vi upp med ett land, vad är då till exempel meningen med NATO? Vad är meningen med EU? Vad är meningen med någonting? Ja, vi behöver helt enkelt stötta dem. Mer än vad vi gör idag. Man ska inte vika sig ner för tyranner.